NK Lundströms trävaror, det ligger utanför Umeå i Västerbottens län, och det startades av min farfar NK Lundström 1931. Idag då ägs bolaget av oss 3 bröder, och vi är då inne i 3:e generationen. Vår produktion, den består av bägge träslagen, ungefär 50-50, fura gran. Och av den volymen så är ju en 1/3 vidare förädlad. Och här framförallt mot förädlingen har vi haft stor glädje av vår investering i Finskans Boardmaster Nova för att kunna plocka ut produktanpassade kvaliteter. Ja, nu är vi ute här i vårt justerverk som vi nu sedan en större ombyggnation och investering har kört i 3 år. Och där byggde vi om hela den mekaniska sidan från paketintag ut till krokbanan. Sen i den vevan så föll vi även för Finskans nya Boardmaster Nova som vi då investerade i och nu har kört i 3 år med mycket bra resultat. Och de stora fördelarna naturligtvis med skanningssystemet är ju att man höjer produktiviteten betänkligt. För justerverk vet vi ju är oftast en flaskhals på de flesta sågverk. Så kapacitetshöjningen är ju betänklig, och naturligtvis med en exakt skanning så blir det ju minskade avkap och bättre medellängder, högre utbyte. Och sorteringsmässigt så naturligtvis sorteringskvaliteten är ju jämn från måndag morgon till fredag kväll. Det är en viktig sak när man nu bestämmer sig att investera i en sån här skannerutrustning. Det är ju naturligtvis vikten av utbildning i uppstart och sen vidare framåt i tiden. Hur funkar support och service och annat. Och där ska vi ge Finskan en eloge, för där har vi ett väldigt gott samarbete och man kan ringa och få support och hjälp i stort sett när som helst. Så det samarbetet fungerar väldigt bra. Nu har vi kört den här anläggningen och lärt oss jobba med Finskan Boardmastern här och har ju fått ett litet perspektiv på saker och ting. Och det är klart att i dagsläget så vet vi ju att vi har ju en jämnare och tydligare kvalitet ut mot våra kunder. Och även det här med att vi har ju en helt annan flexibilitet. Saker och ting förändras ju hela tiden. Men med en sån här anläggning så kan du ju skruva och anpassa dig inför framtiden och kundernas krav och behov. Så på det viset känner vi oss trygg inför framtiden.